Hej Skogsforum! Idag är jag i de djupa smålandskogarna. Och här bakom mig så har vi den första gula Gremo-skördaren med ekologlogga på. 1058. Ekolog 1058. Som är ute hos en entreprenör här nu. Den första maskinen levererad. Och kör första gallring här i snöröken. Och det ser ju riktigt bra ut. Vi kollar lite så vi ser. Häng med! Hej Ola! Hej! Nya redskaper? Ja. Nya maskiner? Ja, det är så. Det var ju liksom på tiden nu att ta ett steg. Ja, men hur länge har du haft den här nya ekologen? Jag har haft den en vecka. Ja, en vecka. Okay. Så det är lite ovant är det ju. Ja. Men det är roligt att lyssna med dig för att du har kört en sån här 1050. Ja. Eko, eller Gremo 1050 Gremo. Förut under ganska många år, så du har lite att jämföra med. Jag har haft tre, började med 950. Okej. Okay. Och vi kör ju väldigt mycket där svaga mark. Ja, du har breda hjul på den här, ja. 700 hjul på den här. Det är det, ja. Plats för breda band. Ja, vi har en meters, till och med lite bredare är de, 1 och 2. Mm. Så bandar vi runt om. Mm. Det gör ju att man inte kör hål till skotan. Nej, precis. Då får han bekymmer. Ja. Ja. Så det var inte så mycket att välja på i mitt läge. Nej. Det var mindre maskin. Större var inte aktuell. Nej. Och den körningen vi har, den är ju blandad. Så vi har ju även köpt till så vi kan byta till dubbla aggregat. Ja, okej, för här har du 461. Ja, den lille. Ja, den lille. Vi kör klena slutavverkningar och sånt. Va? Och det håller ju träden lite bättre. Mm. Men du, om du jämför den här då, nu har du kört en vecka, om du jämför med din gamla Gremo-skördare. Ja, då? Det första jag märkte direkt var stabilitet. Ja. Han var väldigt stabil. Ja. Och kranen framförallt kan du använda, den lyfter ju nu. Ja. Man, man kan jobba på längre avstånd. Ja, den gamla kranen är starkare än. Ja, det är det. Det gjorde jättemycket. Mm. Och sikten är ju ungefär den samma. Det är ju rent och snyggt ner som man. Ja, du ser på. Men den är rätt så. Den känns rejälare på något vis. Mm. Den är, de där små grejerna man saknade, de har ju kommit. Mm. Och då har du ju styrkan i kranen eller något annat så du känner skillnad på. För det är lite högre dragkraft i den här, eller? Ja. Jag har väl inte riktigt hunnit, för jag har ju suttit i väldigt klen skog, så, men jag kommer nog märka väldigt skillnad när vi går på lite busigare skog. Mm. Ja. Och så framförallt att motorhuv och sånt har blivit
Det har ju blivit lägre så du har ju... Du får bättre sikt. Ja, bättre. Man ser ju tidigare. Ja. Ja, det är klart jämfört med många andra skördar så alltså, är den ganska låg. En låg profil, ja, ja. Åt det hållet. Nej, ja, man kan tycka att man ska ha snurrskytt och så, men där är, jag vill sitta så lågt jag bara kan för att kunna se i grönriset. Va? Mm. Kranen här sitter rätt lågt också. Så ja, den, det gör den. Den sitter lägre än på den förra. Va? Ja då, det gör den. Ja. Så. Mer gallring på gång. Ja. Ja. Nej, det var en trevlig överraskning att de har jobbat med det här programmet, för det behövs. Mm. Vi behöver ha mindre, lättare maskiner som klarar mer. Och det är ju speciellt här. Alltså här nu är vi ju i mitten av Småland kan man väl säga. Ja, ganska långt ner. Du håller till i Hallands. Ja, mellan Hallandsgräns och Ljungby, Kronoberg. Och där är rätt mycket mindre maskiner som ska gallringar på. Mycket sådana här marker. Men... Det är mycket blöta marker, det är det. Och ja, det finns ingen anledning kanske att spetsa sig på något om man har terräng därefter. Som är, för det är klart att det blir tyngre, det står still. Ja. Men jag måste hitta någon lösning som... Mm. Och då har detta varit hittilldags det allra bästa. Mm. Och det finns tillräckligt mycket körning så att det, du belägger den här maskinen. Den är fullbelagd, ja. Heltid. Ja, det är det. Det är klart, det blir lite flexibelt och du kan ta en klen slutavverkning också. Då. Ja, vi kan bli duktiga på lite mindre jobb också. Vi kan stila om liksom och ta det där lilla extra som aldrig blir av. Vi kan plocka med en liten hörna första gallring, sen kan vi ta en slutavverkning och även en mossgallring. Mm. En sak som är lite speciellt här är att du kör en mellansolsfällning. Det är inte så vanligt idag i gallring. Det är det ju inte. Men det är många som vill ha det så. Det är bara att kalibrera om. Ja. Det är att göra. Så det är bara att göra. Vad får du mellan vägarna då när du kör? Här har vi nog lugget runt 30 meter ligger vi på. Ja. Där är nog längre där det är brant och så. Mm. Där fäller vi ned. Mm.